Hejsan, Daniel heter jag. Det är jag som håller i polerkurserna för verktygsborden. I kursen så kommer vi gå igenom allt från hur man tvättar bilen till hur man polerar bilen. Vi kommer använda riktiga bildelar som har både oxider i lacken och repor. Vi kommer också använda hela polermaskiner och Pratts polermedel. Gå in på verktygsborden.se och boka in. Hoppas vi ses!